till en ny video här på min YouTube-kanal Dyrmörka 211. Välkommen idag. Som ni ser, boom, här på titeln. Ja, jag har köpt Coca-Cola Zero. Ja, jag dricker. Och ja, här var gamla och här var nya. Och nu kollar på designerna. Så ja, är de helt annorlunda. Det är nya. Är det gamla och är det nya. Så ja, jag tänker att vi ska ta och testa. Och ja, vi häller upp den gamla i det här glaset. Det nya i det här glaset. Så ska vi ta och testa. Vi öppnar upp den gamla. Så det är mycket bubblar. Vi gör upp den. Sen kan vi göra så. Häll upp så här mycket. Nu ställer vi bredvid den här. Så öppnar vi upp den nya. Samma ju. Men den bubblar inte lika mycket. Aha. Så vi hälla upp den. Upp dit. Och så. Okej. Okay. Nu ska vi se här. Ja. Den här ser lite mer mörka ut. Den ser lite mer... Ja, om ni ser. Så, ja. Men... Är mina, de är lite mycket upp, de lutar i. Ja, är lite mer kolsyra än nya, än den gamla, tycker jag i alla fall. Och ja, jag är ju uttråkig som det låter, men det gör inte mycket. Och ja, tycker den nya har lite mer kolsyra i, tycker jag i alla fall. Ja. Jag vet inte, en ganska svart där. Men, åh, vi smakar den gamla. Ja. Ni vet säkert hur den gamla smakar. Och, ja, nu kan vi testa på den nya. Ja. Mycket mer mot dig. Mot den vanliga kolan. Mer kolsyra igen. Och jag tycker det finns en hint lakrits i, men ja, jag vet inte. Och ja. Och jag hör hur det ekar i rummet när jag pratar för. Så jag vet. Men jag ska försöka fixa det efter bra mål. Ska jag försöka fixa så inte det eka så himla mycket. Men ja, som ni kan se så har jag ändå på bordet först inga rakare. Men jag tycker det är trevligt att ha så här. Och ja. Nu tänker jag blanda. Så, nu vet inte vilken som är vilken, om det är den, om det är den, den. Vi tar smak här. Du får den här glaset. Ja, vad fan. Det är den där, den. Sen är smaken. Vad gjorde det? Jo, jag känner igen smaken på den gamla. Så, ja. Men om ni ser mig göra ett blindtest på vilken läsk och dricka, så lämna en tumme upp på den videon och gärna
gör det där. Så missar ni ingenting och trycker in ringklockan. Precis. Bra. Duktig där. Och ja, vi syns i nästkommande video. Brut.